på er. Här är jag som försöker komma upp i 10 000 steg. Det går ju så där. Ikväll så borde jag, så jag kommer säkert inte göra det, men jag borde göra en video där jag visar er alla målningar som jag har gjort med akrylfärger som jag liksom hällt på vad heter det? Canvas. Ja, men canvas heter det på svenska också. Duk. Jo, jag hällde det på bordsduken, förstår ni? Nej, jag gjorde inte det. Men det hade varit roligt. Vi har inte ens en bordsduk på köksbordet. I alla fall, det är en sån här grej som jag börjat göra bara. Jag råkade se så här videos på YouTube där folk höll på och gjorde det. Det var ju på engelska alltihopa, förstås. Och jag tyckte det såg jätte... Alltså det såg så lätt ut. Faktiskt. Jag bara, ja men herregud, de bara dräller färg och sen så blir det liksom en jättefin tavla. Undrar om man kan göra, undrar om det är så här lätt. Jag måste prova liksom. Oj. Jag kommer säkert bli överkörd här. Det är lugnt, här är det en trottoar. I alla fall. Så, och så sa jag till min pojkvän att nej. Ja, alltså, det här är jättekul att titta på. Det ger mig ro i själen när jag tittar på det och allting. Men jag ska inte köpa en massa grejer. För att det kommer säkert bli sådär att jag bara köper en massa saker. Och sen så ligger de där i vår lägenhet och är i vägen. Vi har redan typ 1000 miljoner saker. Jag håller på att ta med jackan medan jag pratar. För det tyckte jag verkade som en bra idé. Oj, jag hade visst inte tid kvar på mobilen. Så det är slut nu. Okej, hejdå. Hej. Här är en tavla. Som jag precis har hällt. Massa sån där typ. Och. Ja. Man kan ju inte ta kort på det riktigt. Men här glittrar det liksom. För att det är. Ja, det är guldfärg. Alltså det går ju inte att ta kort på det här. Det går inte att filma det heller. Men jag hoppas att det kommer bli snyggt när det torkar. Här är min lilla tork. Ja, det här är en snigel. Man kan typ inte se den. Så den är inte så bra. Men här under, jag måste lyfta det så jag kan visa er. Det är godingar och torkar. Här är en som såg väldigt häftig ut innan den torkade lite. Men den är fortfarande ganska häftig. Och jag hoppas att den kommer bli snyggare ändå när man... Oj, jag kanske inte borde ha tagit på den där. Jag kanske har färg på handen. Ja. Man ska ju lacka de här. Det var det jag... Jag trodde att jag skulle kunna få fram bättre färger genom att göra sådär. Men ja, där ligger den. Och här är en blomma som jag gjorde genom att hälla färg på en flaskbotten som jag hade skurit av. Eller sågat av. Fick ju lov att göra. Och sen har jag blåst lite på den med sugrör. Ja, jag fattar inte varför min kamera slutar filma hela tiden. Men jag tänkte göra en till tavla. Och jag ska försöka komma på hur om jag kan på något sätt rigga upp min telefon. Så att den filmar medan jag gör det. Så att vi får se hur det går. Ja, och eftersom allting ska krånglas så väldigt mycket som möjligt. Så hade jag inte problem med telefonen när jag spelade in min målning som blev fantastiskt bra. Och ni kommer få se den i en senare video. För nu har jag tagit bort materialet från min telefon för det får inte plats där. Och det är uppladdat till YouTube och, eller inte till YouTube, det är uppladdat till Google. Och jag brukar kunna ladda ner de videosen därifrån för att sen editera dem. Ja, men just nu så det gick att ladda ner några av videorna, men sen står det bara att den håller på och processing. Så att de kommer väl ner en annan dag, hoppas jag. Och så om inte jag laddar upp dem så
påminn mig, skriv jättemånga kommentarer och säg, var är havstavlan, för det är det jag har gjort. Och den är så fin. Jag hoppas att den kommer att vara lika fin när den är torr också. Det får vi se. Alla fall. Så att jag skulle egentligen bara göra ett slut på min video. Och nu ska jag gå och lägga mig. Så ni får göra så jättebra. Tills nästa gång vi ses. Och ha det så bra så länge. Hejdå!